fjärde plats. Ja, oh, just det, förlåt. Där är det väl en tredje då, för ja, där smiter han ju fri. Åström, Östmark, 5.44 är ju inte alls. Nej, men det är det. Men det är målet på fjärde, 6.39. Det är Roger Klevin, ja, just det, från Mariestad. Sen är Anders Eriksson på BVE på femte, men han har 6.23. Det är Gustav Dahlin. Eriksson och Bosse Lallin hamnar på en sjätte plats. Du har ett Toto. Har du varit runt och tittat någonting i depån i år? Ja, jag har åkt den.